Hej pappa. Hej allihopa. Hälsningar från Peoria, Illinois. Sitter fast här i sjukhuset eftersom halva stan har översvämmats. Men ville bara säga grattis på födelsedagen och grattis på pensioneringen. Men ha det så bra, ni får ha en kul fest. Synd att jag inte kan vara där. Men vi får se snart ändå. Hej hej.